Så, vad är exakt korträkning? Enkelt skulle man kunna säga att det är ett system som hjälper dig att hålla reda på de utdelade korten och därmed ha koll på hur många höga och låga kort som finns kvar i kortleken. Att göra detta kommer ge dig en bättre information om dina beslut, som när det är bäst att justera dina insatser, ta ett kort, stanna, dubbla eller splitta. Det är dock inte uppskattat av kasinon, eftersom det förbättrar dina odds rejält. Det är så pass att om du blir upptäckt att räkna kort kan du bli omvänd om att lämna kasinot eller till och med bli avstängd. Men kom ihåg, det är inte fusk. Så nu, hur räknar man kort egentligen? Som du redan säkert vet, de höga korten i blackjack är 10, klädda kort och S, vilket gynnar din poäng mer än det kort med ett lägre värde. När höga kort finns kvar i kortleken ökar detta också möjligheten att få en stark hand eller till och med landa en blackjack. Och tvärtom, när det finns fler låga kort kvar i leken, ja, då ger detta en fördel till dealern. Så, det finns flera olika korträkningssystem att använda. Men eftersom detta är en grundläggande guide kommer vi bara kika närmare på de två mest populära, High-Low och KO. High-Low tilldelar ett värde av plus 1 till låga värdekort där 2 till 6 ingår och plus 0 till neutrala kort som innebär 7-or, 8-or och 9-or. Och till sist minus 1 till högvärdeskorten 10-or och S. När korten delas ut så kom ihåg summan genom att lägga till eller ta bort när korten visas. Sen kommer du behöva beräkna det sanna antalet genom att dela numret med så många kort som ligger kvar i skon. Så i teorin, ju högre det sanna antalet är, desto högre chans är det att få ett högt kort eftersom de låga värdekorten redan har blivit utdelade. KO system eller knockout systemet funkar i princip på samma sätt men väljer att använda 7:an som ett av de kort med ett lågt värde, plus 1. Och kom ihåg, korträkning ger ingen garanti till vinst, men det kan åtminstone öka dina chanser att fatta lönsamma beslut. Och om du bestämmer dig för att prova, så öva mycket. Eftersom moderna kasino idag använder 6 kortlekar och ibland även automatisk blandning gör det systemet nästan omöjligt. Och om du tappar räkningen, håll dig till den grundläggande strategin för att ta dig igenom spelrundan. Jag önskar dig lycka till och påminner dig precis som vanligt, spela ansvarsfullt.